AIK är svenska mästare i fotboll. Det är helt rättvist. De vann borta mot IFK Göteborg, den värsta konkurrenten. De till och med vände underläge och vann, så det är inget snack om saken. De var det bästa laget i Sverige under 2009. Och så nästa höst ska de ut och Champions League-kvala. Och hur kommer det gå då? Jo, givetvis som vanligt, det kommer gå åt helvete. De kommer förlora mot antingen något ungerskt eller nordirländskt eller slovakiskt eller bosniskt lag i den första kvalomgången. Så är det tyvärr. Och varför är det så? Det är ganska så enkelt. Eftersom vi har de skatteregler vi har i Sverige så kommer vi aldrig kunna erbjuda mycket pengar till spelarna. Om vi inte kan erbjuda mycket pengar kommer vi inte kunna antingen behålla de svenska spelarna som vi vill behålla eller locka de utländska spelarna som vi har. Och det är precis så enkelt att pengar köper framgång. Sen är det många som tycker att vi kanske ska leta på något sätt efter skattelättnader för fotbollsspelare och dylikt, lite som de har i Danmark, men jag är inte så säker på det. Frågan är vad det skickar för signaler till övriga samhället om just fotbollsspelare, en jävligt privilegierad grupp i största allmänhet, plötsligt skulle få skattelättnader också. Det skulle kännas lite konstigt. Jag tror att vi bara får leva med att den svenska ligan är kass. Och den kommer nog vara det i fortsättningen också. Vi kommer vara en möjligen plantskola eller mellanstation innan spelarna hittar vidare ute i Europa till exempel Holland eller Danmark eller egentligen vad som helst. Vi får bara acceptera att det ser ut så här. Men vi kan försöka göra det bästa av den situationen. Kolla på hur allsvenskan var den här säsongen. Vi har bra publiksnitt med tanke på att vi bara bor 9 miljoner i Sverige och att fotbollen är bedrövlig. Jämför man de två siffrorna och sen ser hur mycket folk det är på arenorna, så måste vi ju vara det mest fotbollsintresserade landet i världen. Om vi fortsätter att tycka att liksom vår lilla liga ändå är våran och att vi bryr oss om närheten och faktiskt tänker på allsvenskan som den svenska ligan som vi verkligen gillar, istället för att hela tiden jämföra med Premier League eller vad som helst, den holländska ligan eller den portugisiska eller den tyska. Det går inte, det är ingen idé. Släpp det där. Vi får acceptera att vi är bland de 25-30 i Europa. Om vi gör det, omfamnar misslyckandet, eller vad man nu ska kalla det, så kommer vi att må mycket bättre. Och då kommer vi se att vår liga är ganska rolig ändå.